Välkommen till detta YouTube-klipp. Vi är här med Lakeside Pride och Erik Grönberg. Och vi som sitter här det är Elin och Milla. Och vi representerar Lakeside Pride och vi har bjudit in Erik här för att prata lite om hans projekt och vad han har varit med om. Och hoppas att ni vill titta igenom denna klipp. Välkommen Erik. Tack snälla för det. Jag kan börja med den första frågan. Varför startar du Inte ensam, aldrig glömd? Inte ensam, aldrig glömd är mitt sätt att bearbeta min bakgrund. Jag utsattes för sexuella övergrepp under egentligen hela min uppväxt i olika former och i olika slag. Och för 8 år sedan så försökte jag ta mitt liv, men misslyckades. Och Inte ensam, aldrig glömd blev som ett mantra som jag upprepade för mig själv. Och då kände jag att kan jag på något sätt nå fram och nå ut min historia till andra, så vill jag göra det. Sen var tanken inte att det skulle bli så stort som det har blivit, men min förhoppning är att vi tillsammans ska kunna rädda fler och framförallt förebygga så att barn och unga och även vuxna får illa. Hur kan man själv veta att man har blivit utsatt? Jag förstod ju inte riktigt från början att jag var utsatt. Jag utsattes första gången jag var väldigt liten och sen blev det utsatt för min förövare då och mina förövare. Jag hade 2 stycken som utsatte mig. De använde det här som en ursäkt, alltså de här övergreppen, och det blev ju nästan så att de ursäktade sina handlingar genom att förklara att det här är normalt. Så i min värld så var det till en början normalt tills jag blev lite äldre. Och då förstod jag att det här inte är vanligt. Det här är ingenting som ett barn eller någon överhuvudtaget ska behöva vara med om. Så att jag tror att idag så finns det ju mer information. Man pratar mer om det, vilket gör att barn och unga vid en tidigare ålder förstår vad som är rätt och vad som är fel. Förhoppningsvis. Men det var ingen som märkte något? Det var ingen som märkte någonting, nej. Sen var jag ganska duktig på att dölja. Jag var lite av en ensam varg också själv. Och drog mig undan, såklart på grund av övergreppen. Men det var också en naturlig del av mig att vara lite vid sidan av. Och när jag var med andra så var jag alltid gladast i gänget och positiv och så vidare. Men sen var jag väldigt noga med att dölja. Hur skulle du säga det ett sätt att söka hjälp och stöd om man som dig har varit utsatt men inte har tagit hand om det eller tagit tag i det? Hur skulle man söka hjälp och stöd? Jag tror att ett första steg är att försöka berätta för någon närstående. Och det behöver inte vara närstående heller. Det kan egentligen vara vem som helst. Jag berättade för en mycket nära vän. Men han var inte en del av min familj. Vilket blev ganska avgörande. Att jag visste att jag kunde berätta det för honom. Men han kände inte mina föräldrar. Han kände heller inte förövarna. Och det gjorde att det blev lättare för mig att kunna släppa den här bomben som faktiskt är i hans knä. Och att jag visste att han skulle stötta mig till 100%. Så att jag tror att det är ett första steg, som sagt, att försöka berätta för någon. Och personligen för mig så tog det ganska länge innan jag berättade. Men jag blev ju medveten om vad jag hade varit med om och var ju på det i ensamhet. Det medförde ju ganska destruktiva konsekvenser. Och det är där jag tror att om man berättar tidigare så kan man också bli uppfångad av sin omgivning. Att de ser att nu mår inte du bra, så att jag stöttar dig och hjälper dig. Låt oss prata om det, eller låt oss göra någonting som ger dig energi och ger dig ro i själen. Istället för att man bär det själv på det sättet. Men om jag misstänker att någon är utsatt på något sätt, hur ska jag närma mig personen? Jag skulle säga att det absolut bästa är nog att fråga. Mm. Att vara så pass rak, att ställa den här obekväma frågan. Sen ska man ju med det sagt poängtera att svaret behöver ju inte bli någonting alls. Många gånger så tror jag att, precis som jag, att man inte vill prata om det. Man vill inte kännas vid det, man förnekar det rent av.
Men jag tror att den första frågan kan vara det första gruskornet som tas ifrån den ryggsäcken som han eller hon bär på. Och det tror jag är jätteviktigt. Du har ju varit med om inte bara, du pratar ju om din psykiska ohälsa också. Mm. Hur skulle du vilja ha blivit bemött om folk visste det tidigare? Jag tror att med respekt, att jag tror att man många gånger lägger, utan att egentligen veta det själv, ytterligare skam på en person som bär på antingen psykisk ohälsa eller ett trauma i sitt förflutna. Att man skuldbelägger eller ifrågasätter. Och, jag har ju berättat fram till idag för väldigt många om vad jag var med om. Jag föreläser ju om det och jag kan väl säga att jag har blivit bemött på både bra och dåliga sätt. Men det som har gjort mest ont har ju varit när personer har ställt frågor som att varför gjorde du ingenting då? Och varför söker du inte hjälp om du inte mår bra? Men problemet med psykisk ohälsa eller trauman är ju att man kämpar ju. Och många gånger kämpar man själv. Och det är sådana enorma krafter som gör att man blir isolerad. Så upplever jag i alla fall. Vem är det som utsätter? Är det, när en annan var liten, fula gubbar fick man ju höra. Mm. Jag skulle säga allmänt vedertaget så tänker man att det är fula fiskar. Mm. Alltså människor som har en dold agenda. Men att man ser det på dem nästan, att det här är en person som jag inte ska lita på. Men problemet är ju att de som utsätter och är förövare är ju oftast de som man tycker bäst om. Alltså de som kommer på ett födelsedagskalas eller är väldigt generösa. Det innebär ju också att det blir en ganska tydlig maktstruktur mellan ett offer, en utsatt och en förövare. Att förövaren har den utsatta i ett järngrepp och kan ju leda han, hon eller hen precis vad den vill. Så att jag tror att man ska vara medveten om det. Att det är inte den här stereotypen som vi kanske pratade om när vi var unga. Att, ja, det är den här gubben med lång rock som sitter på bänken, utan det finns andra. Och det är tyvärr de som är effektiva och fruktansvärda. Om man skulle ta till de som kanske har haft möjlighet att titta på det här nu då, och lyssnat på dig och dina svar just nu. Är det någonting som du vill att de ska ta med sig efteråt när de har tittat färdigt? Ja, det är nog att du är verkligen inte ensam och du är verkligen aldrig glömd. Och jag tror att vad du än bär på så finns det någon som bryr sig om dig, finns där för dig och faktiskt älskar dig. Tack Erik. Tack. Jättehärligt att ha dig här. Och i anknytning till det här filmklippet kommer det finnas många bra länkar där du som tittar kan gå in och läsa vidare om hur du kan få hjälp eller hur du kan stötta någon i din närhet. Så tack för att ni tittade. Tack.